Hej och hjärtligt välkomna, Peter är så här och ser ni hur fin den här gräsmattan börjar bli. Och det är inte bara den här gräsmattan som har varit gräsmattan de senaste 20 åren som även i år har fått sig en fin man. Utan det är även det nya partiet där nere som vi ju nu i år har förvandlat till just gräsmatta. Och detta har vi gjort med Navimob X4 som då både tar hand om finliret och det tyngre artilleriet där nere. Och jag har ju gjort en video där jag installerar Navimob X4 här och Navimob i210 LiDAR Pro på ett annat ställe. I denna videon ska vi utvärdera resultatet och gå in lite mer på detaljerna. Vi börjar med X4 och sen därefter i2 LiDAR Pro. Och X4 passar så himla bra in på det här området. För vi har både behovet av, jag skulle inte säga en jämn gräsmatta, men vi har ju då i alla fall hyfsat jämn mark här, men med ganska mycket lutningar. Och då så klarar det ju både det här jämna, men dessa lutningar, det är ingenting för X4ans fyrhjulsdrift ihop med lite olika system för att hålla den stabiliserad. Vi klarar 84% lutning, vilket är ungefär 40 grader. Så nemas där. Samtidigt i den här sektionen har vi de här ganska stora hålen och ojämnheter och annat som den också tar sig över och igenom. Och det gör Navimob X4 med sitt TCS-system, Traction Control System, eller bara kort och gott antispinn på svenska. Så den ser till så den inte grottar ner sig. Det är lite blött också kanske. Och när det kommer till rena ojämnheter som blir kanter, då klarar X4 upp till 7 cm att ta sig upp och ner. Och till det då också så ligger Zero Turn-systemet där den snedställer hjulen som i grunden handlar om att vara skonsam och gräsmattan. Men i de här sammanhangen kan handla om att komma loss om den skulle ha fastnat lite. Och Zero Turn-hjulen är ju förutsättning för att den ska kunna gå in i hörn och ta kanter som är lite ojämna. Och utan dem hade den varit en ganska så oflexibel stor koloss som bara körde fram och tillbaka. Till det så har Navimob X4 ett elektroniskt stabilitetssystem, ECS. Det skulle man kunna översätta till antisladd, men så mycket racing gör vi inte med X4, utan det handlar om att den håller sig stabilt och kör rakt fram när den ligger. Så det, i backar så är det inte bara att den ska gå uppåt, utan den ska också kunna köra på sidan utan att tappa greppet, vilket den gör med bravur. Ni ser här att det är spår mitt i. Och det har att göra med att vi står mitt på gränsen mellan två zoner. Dock är det en tullunion mellan de här zonerna så att vår X4 kan röra sig fritt emellan. Anledningen till detta det har att göra med att det är olika gräshöjd på dessa två zoner. Den gamla gräsmattan har ju naturligtvis möjlighet att ha lite lägre klipphöjd, medan då när vi ska göra om den här ängen då till gräsmatta, och då har vi behövt ha lite högre klipphöjd. Vi pausar dig för att vi ska faktiskt sätta ihop dessa två. Och det som är fördelen med Navimob-systemet, och det är inte bara X4 utan det är alla, det är att vi kan pausa och redigera. Så är det inte på flera av de andra konkurrenterna har märkt, utan vi måste docka de andra för att kunna göra en redigering och avbryta klippningen, och det är lite tråkigt. Dock måste vi ha Bluetooth-kontakt med vår Navimob-gräsklippare för att kunna redigera här. Annars måste vi docka den och få molnanslutning där. Vi trycker på redigera på dessa. Där. Och så tar vi slå ihop. För nu är det alltså dags att det ska bli jämnt och fint över hela. Vi trycker start, vi trycker där, vi tar bekräfta, vi trycker bekräfta igen. Och nu så har vi då en och samma, eller strax har vi det, en och samma zon. Och då fick vi en gräsmatta som är på ungefär 2000 kvadratmeter, vilket Navimob X4 avhandlar på 8 timmar. Och det inkluderar 90 minuter drifttid och sen går den in och laddar, och då tar det 75 minuter att ladda vår X4 innan den går ut igen. X420 som den ju heter, då är det ju officiellt 2000 kvadratmeter som den hanterar. Men vi har testat upp till 2400 kvadratmeter innan X420 säger stopp. Vi aktiverar ett sens på X4 och då så går den in ännu mer i kanterna. Jag har faktiskt inte kört det tidigare och detta är första gången som det är aktiverat. Ska vi se om den tar sig närmre. Och på så sätt så ska vi då slippa att trimma kanterna. Vi ser den gå in mycket närmare där nu då.
Nästan så vi får offra några blad. Och EdgeSense fungerar på det sättet att den då tar sig lite utanför gräsmattezonen så att klippbladen kommer åt. Fungerar ju nog bättre om det är lite kantsten naturligtvis än att den faktiskt behöver köra in i blommemanget. Så i det här sammanhanget när vi inte har kantsten och att den då behöver köra in i rabatten och även när det kommer direkt mot väggen, mot huset eller så. Så om det är en sak som vi kanske önskar oss av X5, om det nu kommer en sådan, då är det faktiskt en kantklippare. Då tror jag att den här gräsklipparen är helt komplett, helt ärligt. Jag kan inte tänka någonting annat som jag vill ha av den. Det skulle vara möjligtvis en sak till. För precis som alla andra slinglösa gräsklippare som förlitar sig på satellituppkoppling och kameran så kan den känna igen hundratals olika djur och den går inte in i objekt och så. Men dessa stenar som är lite så nedtryckta, här ser man att den har dratt in i den. Och det finns rätt mycket av den varan här. Det skulle jag vilja att den förbättrades på också. För det jag kan säga här är att jag har satt ut rätt många no-go-zones. På den här stenen så är det inga problem. Men de som är lite lägre. Så vi ser här att det är, ja där är ju potatislandet som den också faktiskt hade lite svårt. Och nu är det uppväxt så nu är det inga problem. Men när det inte var det så kunde den trilla ner där. Och sen har jag skyddat lite blommor. Men det är ju väldigt enkelt att sätta no-go-zones. Vi bara trycker på var vi är och sen kör vi runt det med gräsklipparen. Och så får vi en sån zon. Men på tal om zon, så här så har vi då en lite äng. Och det har att göra med att här är det till och med för mycket terräng för att den ska klara av det. Så den hade en tendens att fastna så vi får jämna ut det. Men ni ser att här har vi inte det problemet för det här har den kört. Men då uppstår problemet att det inte är så estetiskt snyggt. Så det vi nu ska göra det är att vi ska ändra det till så att den är mer rakt då. Vi trycker på kartredigering och ska då ändra. Och det som ni ser nu det är att det här är inte en no-go-zone utan jag har hela zonen går in så där. Så det ska bli ganska så enkelt att redigera. Justera genom att rita, absolut. För vi kan inte justera genom att köra ut gräsklippan för den är ju nu dockad. Och då så får jag upp denna vyn. Det tycker jag är rätt trevligt för då ser man lite bättre vad vi är. Så vi trycker där och vi trycker där. Och så trycker vi nästa. Och så gör vi på det här sättet då, bekräfta. Och frågan är om vi även ska ta den ingången där. Så vi gör så. Och så trycker vi nästa och så bekräfta. Så blir den lite rakare och finare där. Så mycket enkelt va? Klar! För övrigt har vi ju riktigt tur med vädret idag. Det har regnat hela helgen och de där molnen. Och kanske så hinner jag filma klart innan det regnar. Men för vår Navium X4 så är det inga som helst problem. För dels så får den väderinformation via molnet. Och via regnsensor. Så X4 det är den enda robotgräsklipparen jag känner till som har en regnsensor. Och börjar det då regna så går den in. Och det är ju inte själva gräsklipparen. Det är inte vår Navium X4 som vi behöver skydda. För den är IP66-klassad. Nej, det är ju gräsmattan vi inte vill klippa när det regnar. Framförallt då för att det kan bli lite lerigt. Och vi vill vara försiktiga med vår gräsmatta. Och nu är solen tillbaka. Och det finns faktiskt lite väderrelaterade inställningar vi kan göra för vi har en väderanpassning och ja, regn på. Det betyder att den då inte går ut. Och sen så kan vi ha då väntetid att den väntar 2, 3, 4, 5, 6 timmar efter att det har regnat innan den går ut igen då för att vi vill vara försiktiga med gräset. Så vi kan också göra samma sak med snö. Väldigt sällan det är snö här i Skåne. Blekinge är jag i sig nu. Oavsett, men det går. Men frost däremot är en sån grej som vi nog gärna vill ha på. För att i april när den här går ut och in ibland i maj så kan det vara lite frost. Och då betyder det att vi inte ska klippa förrän vid ett visst klockslag när det är frost då. Medan vi väntar på att gräsmattan ska torka så trycker vi ut X4. Vi tar en titt på undersidan. Vi ska nog sätta hjulen raka där va. Så. För här under till. Oj, förlåt. Så
så har vi rejäla doningar. På undersidan hittar vi då 2 roterande diskar med 12 stycken totalt blad. Så att det är 43 centimeter klippbredd. Och dessa plattor går upp och ner och anpassar sig därmed efter terrängen. 2 stycken elmotorer på 180 watt vardera. Och de tillsammans med stabilitetskontrollen, antispinn och zero-turn-hjulen. Där har vi ett riktigt momentum. Och ja, jag får betalt för att säga det. Men visst rullade av tungan bra. Det finns ett gäng roliga inställningar vi kan göra i appen för X4. Men de kan vi också göra på i210 LiDAR Pro. Och det som skiljer X4 mot i210 LiDAR Pro, det är ju att vi har samma satellitsystem. Så vi slipper begränsningskabel, vi slipper extern antenn ihop med kameran som håller koll på vad den är. Men i2 LiDAR Pro, den har en LiDAR utöver det, medan X4 den använder en kombination av kameror och satellitposition för att skapa ett ytterligare lager av positionsdata som den använder sig av. Och dessa extra sensorer är bland annat kameror bak, så X4 har en 360 graders vy över vad som händer. X4 är ju för de här ganska stora, öppna, stora gräsmattorna, men att den också klarar det här finliret in. i2 LiDAR Pro, den är om det verkligen är mycket på gräset och det är mycket träd och annat. Den ska vi åka och kolla på nu och också kolla då lite mer på inställningarna. Mycket växtlighet här, även om vi då är inne i stan. Och vi kan ju se att den har hållit det öppet, vår Navimov i210 LiDAR Pro. Vi byter ifrån X4 till i210 i detta fallet, LiDAR Pro. Och drar igång klippningen. Start. Här kan vi då delvis se, här är det ganska tydligt att se var zonen går. Och den här klippen navigerar mellan alla prylar som ligger här och ser till så att i alla fall den här ytan är klippt och fin. Tycker även att den här lilla passagen utifrån det öppna området där är ner in i det öppna området där. Det hanterar den med galant. Även om det är växtlighet så kör den igenom. Och även om i2 LiDAR Pro inte klarar då samma branta stup eller uppförsbacke som X4 så har den inga problem att hantera denna, och den kör också på sidan genom sitt då elektroniska stabilitetssystem. Här kan vi se hur allhjulsdriften jobbar genom då att framhjulet roterar i alla riktningar, zero turn hjulet så den skonsam mot gräsmattan. Och det gör ju också att den överhuvudtaget kan vända i en sån smal passage. Jag har svårt att tänka mig någon annan gräsklippare från Navimov som klarar denna trädgården så bra. Så Navimov i210 i detta fallet löser det här galant. Vi avslutar med att kolla vilka inställningar som finns. Och vi har ju första sidan då med att vi kan klippa nu. Vi ser nästa gång som den ska ut. Det är på måndag. Vi kan koppla upp på Bluetooth för att ansluta direkt till den. För att kunna göra vissa moment så som att kontrollera den med fjärrkontroll eller egen. Kör runt men som en liten radiostyrd bil helt enkelt. Men jag tänker att vi kör hem dig tillbaka där. Så vi har då möjlighet att redigera kartan precis om vi är uppkopplade till Bluetooth. Är vi inte uppkopplade utan vi bara har den i molnet, då kan vi göra vissa saker. Men annars nu kan vi göra detaljer, ändra klipphöjd, klippriktning, byta namn. Ja, vi har kantklippning som är aktiverat. Vi har justera gränsen och så vidare. Va? Därefter sen, längst upp till höger så har vi de olika inställningarna. Och jag skulle säga att klippschema, det är ju inga svårigheter. Det är bara att lägga till start och slut, stopp. Men det jag skulle vilja ha är att jag la en tid och sen så skulle jag bara kunna välja vilka dagar den skulle köra. Nu måste jag lägga in varje dag manuellt. Sen därefter så har vi arbetslägen och det är ju hur snabbt den ska, hur noggrann den ska vara. Standard fungerar ju alldeles utmärkt. Global klipphöjd, vad som gäller om vi inte har satt någonting i zonen. Nattklippning av eller på. Här finns lite små söta igelkottar och även om den känner igen djur och prylar så klipper vi inte på natten i det fallet.
vi har. Så vi kan hantera kartorna. Det är samma som vi kan gå in direkt på hemskärmen. Klipprapporter, det är ju roligt att se hur mycket den har klippt här. Vision Fence, dels är det så att vi kan lägga ut zoner som den ignorerar med kameran. Typ om det är någon stenbeläggning som vi vill att den ändå ska kuta över, så kan vi lägga ut Vision Fence. Men i detta fallet så är det inställningar här, så kan vi bland annat då säga att den ska inte störa djuren. Inte det är att den inte kör över dem, utan den kommer inte ens nära de små djuren för att inte störa dem. Väderanpassning, det gick vi igenom dem med X4. Men vi har också då system för traktionskontroll, och det är att den förbättrar stabiliteten när det är lite lerigt och annat. Och varför skulle vi inte ha igång den? Smarta hem, vi kan koppla upp mot Amazon Alexa och Google Assistant. Under labb så hittar vi Edge Sense, det är på så att den kör nära kanterna. Och sen så har vi då stöldskyddet som vi kan säga att den inte får komma 20 meter ifrån det här stället. Vi har så vi kan koppla in till Hitta appen om vi har iPhone. Vi kan lokalisera den. Vi har så att om den lyfts så går det ett larm. Utöver det så har vi lite underhåll naturligtvis, nätverk, programuppdatering och så vidare. Så där har vi Navimov X4 och i detta fallet Navimov i210 LiDAR Pro. 2 olika gräsklippar för 2 olika ändamål. Den ena för stora ytor, men som den ändå klarar av att hyfsat gå in precis och hantera. Och sen har vi då för superprecision, då har vi varianten med LiDAR, givet då att den inte klarar riktigt lika stora ytor och riktigt samma terräng då. Även om båda har drivning på alla hjulen så är ju X4 fyrhjulsdriven, medan LiDAR Pro-varianten är trehjulsdriven, och den den driver inte på framhjulet om den inte behöver för att spara lite energi. Så då var vi klara med denna videon. Hoppas du tyckte det här var intressant. Ge i så fall en tumme upp. Länka till allt detta i beskrivningen. Prenumerera om ni inte redan gör det, så hörs vi och syns vi i nästa video. Hej!